Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna en adventskalender ifrån Dollar Store. Och den här kostade 170 kronor. Ni är extremt många som har bett mig att öppna den här. Så jag tvingade min syster att åka till Dollar Store och köpa ytterligare en liten kalender. Den här kostar alltså 170 kronor och är mer, vad ska man säga, targeted. Alltså mer till barn eller yngre tonår. Men säkert vem som helst som kan, vad ska man säga, tycka om den här. Den här märket heter Chit Chat och det här är alltså en skönhetskalender. Det står Merry Christmas from Chit Chat. Och det här är en cosmetic advent calendar. Och det här ska bli jättekul att öppna, såklart. Väldigt, väldigt fin kartong. Jag öppnar väldigt mycket kalendrar på min kanal. Jag har öppnat över 30 stycken i år. Och jag tävlar ut några stycken. Två stora från Bodyshop, en liten från Bodyshop, en vegansk från Revolution, innehållet från Biotherm och lite mer. Och jag hoppas gärna att ni är med och tävlar. Och glöm inte bort att prenumerera heller för att stötta mig och min kanal nu när vi har öppnat så många kalendrar. Men nu kör vi igång och öppnar den här som heter Chit Chat. Jag är något lam just nu för att jag har problem lite med min handled. Så jag får se lite hur det går. De här med luckor liksom är ofta svårare. De kommer definitivt att lägga den ner, så jag är ledsen att ni inte får se hur det ser ut. Men jag börjar med lucka nummer 1 i Chit Chat kalendern ifrån Dollar Store. Där i är det ett nagellack. Och det här är ett litet nagellack, jättegulligt, som heter Chit Chat då. Och det är ingen färg, men det är som en ljust rosa eller orange färg, lite peachy typ. Jättegulligt, jag älskar de här små. Jag kan säga nu på en gång att de här ser precis likadana ut som Technics. Så jag tror att det är samma företag som gör de här kalendrarna. Men bara så ni vet. Lucka nummer 2 har jag här uppe. Jättefin färg i alla fall. Jag bygger dock naglarna, den här är sönder. Så jag målar inte naglarna just nu. Nästa är ett litet läppglans. Nu ska vi se. Och det här är ett läppgloss i en ljusrosa, nej, ljusröd, nästan lite rosa färg. Jättefin, jag gillar de här små storlekarna, det har jag sagt i mina tidigare kalenderöppningar. Jag har öppnat en hel del lite billigare kalendrar i år. Några är från Technic, jag har öppnat Essence, jag har öppnat W7. Om ni har missat dem så glöm inte bort att titta på dem. För det är lite i samma anda som de här, även om några har varit bättre än andra. Lucka nummer 3. Nu ska vi se här. I lucka nummer 3 så är det. Nu ska vi se vad det här är. Det är lite oklart. Åh. Åh gud, den här är jättesvår att få upp och jag har så ont i min handled. Jag har liksom ingen kraft med den och jag kan inte göra ett skit med min vänster. Så det blir lite dumt alltihop. I lucka nummer 3 så är det en eyeshadow i en ljust beige färg. Vi ska se här om vi kan få upp locket. Ser jättefin ut, jag kan tänka mig att man kan använda den här som en highlighter med. Jättegullig verkligen. Kul att det är lite variation på de här billiga kalendrarna i alla fall. För att alla har ju inte råd att köpa en superdyr kalender och ändå vill ha en liksom. Lucka nummer 3 var alltså det där. Här är lucka nummer 4. Som sagt, jag ber om ursäkt att det blir lite hattigt då med min lista handled, men det kommer någonting som ni vet att jag brukar bli lika irriterad över varje gång. Och det är en sån här liten sponge tip applicator. Alltså använd inte sån här, använd en borste. Men om man inte har något bättre så kanske. Absolutely. Lucka nummer 5. I lucka nummer 5 så döljer det sig ett nagellack. Och det här nagellacket är också sån här litet och det är som en pastellig lila färg. Väldigt gullig tycker jag. Jag gillar verkligen storlekarna, så himla söta. Lucka nummer 6 är en ögonskugga till. Det är roligt tycker jag. Det har inte varit i så många av de andra såna här singelskuggor. Nu ska vi se här. Jag fick bara bort locket. Fuck mitt liv. Alltså som sagt, jag har ingen styrka i handen liksom. Jag ska inte tjata mer om handleden, förlåt. Det är en ögonskugga i en typ en taupe, lite röd, lite lila, lite svårt utan att använda den. Men jag vill inte använda allt som ni vet om ni tittar på fler kalendrar hos mig. Men jättegullig verkligen. Gillar de här. Det som inte jag gillar, eller det som inte jag kommer ha kvar, kommer min 5-åriga systerdotter att leva för. Lucka nummer 7. I lucka nummer 7 så är det såna här små stickers. Och du vet, jag brukar släma dem lite. Här är alltså små hjärtan och stjärnor och så. Och jag brukar säga, gud vem använder de här? Men jag brukar få så många kommentarer, framförallt från kids. Att men de var jättebra! Så antar att några skulle tycka om att få den liksom.
Lucka nummer 8. Så mycket adventskalender. Är ni trötta på adventskalendrar än? Jag börjar bli det nu, känner jag. Nu är det snart färdigt, hörni. Nu är det läppglans igen. Och det är en mycket mer rosa färg nu. Jättefin. Den här skulle jag kunna tänka mig att använda. Det hade passat perfekt till den här looken. Älskar. Verkligen så gullig. Min syster hade älskat få de här. För att hon älskar allting som är så här i miniatyr. Lucka nummer 9 är det dags för nu. Och i lucka nummer 9 så är det en hårklämma. Och det är alltså en sån här hårklämma som man kan ta bak håret med. Vi sätter den där så länge. Såna har jag fått några stycken, om vi säger så. No spoilers. Lucka nummer 10 är det en, till allas stora förvåning, en ögonskugga. Och jag ska se om jag kan få upp den. Det här är återigen en ögonskugga och det är som en matt mörk lila. Fruktansvärt fin. Den där hade jag älskat att ha på mitt lock. Typ i en sån här look som jag har idag, fast med den istället i fokus. Amazing! Lucka nummer 11. Ett nagellack! Och det är väldigt likt det förra lila, fast det är lite ljusare. Spännande, det känns som att det kommer vara många nagellack i den här. Men det är ju kul, jag tror att många tycker det är roligt. Lucka nummer 12. I lucka, där är den, spegel. Återigen, såna här har man ju fått några stycken då i år. Det är en liten spegel som jag kan blända er med. Wow. Jag kan inte få in någon bild. Ni fattar, en liten spegel. Sedan är det i lucka nummer 13. Oj då. Ett lip gloss. Ett litet läppstift, eller ett litet läppglans menar jag, i en skrik rosa färg. I love it, det hade passat så bra till de här ögonen. Och ha ett skrikrosa. Det tycker jag är så fint. Älskar. Älskar storleken på de här. Kanske kan inte komma över det. Vad fin storleken är. Gud, det är något hårstrå här. Som driver mig till vansinne. Som inte följde med klippet. 13 hörni. 14 hörni. Nu ni. I lucka nummer 14 är det en sån här som särar på tårna. När vi ska måla tånaglarna. Och det är bra för vi har fått massa nagellack. I lucka nummer 15 så är det naglar. Gud, så mycket fina naglar vi ska ha. Och i den så är den matchande läppglanset. Oh lord. Oh sweet baby Jesus. Super, super bra. 16, 16, 16. I lucka nummer 16 så är det en tofs. Gud vad mörkt det är på den här skärmen idag. Jag undrar varför jag har det så mörkt här. Men det har jag. I'm so sorry. Vi sätter väl upp på ett lite då. Jag blir så fin. Tycker ni inte det? Det här är Margaretas Get Ready With Me. Lucka nummer 17. Och i lucka nummer 17 så är det en ögonskugga. Som inte går att få upp ur förpackningen. Utan att bryta handleden. Och det är en silver. Som jag inte kan få upp för att jag har ingen kraft i fingrarna. Det är en silverskugga. Jättefin. I like it. Ögonskuggan har faktiskt riktigt fina färgval i den här kalendern. Mm. Lucka nummer 18. Nu ska vi se. I lucka nummer 18. Så är det. Kolla! Ett nagellack i en jättefin färg. Oh lord. Den här ska magasina kvar. Tänkt, oj, nej, nej, kolla. Okej, stackars lilla applikator, hur ska man kunna måla något med den här? Men gud, kolla. Ja, kanske inte ska ha den kvar då. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. I lucka nummer 19 så är det, det skulle inte vara en billig kalender om det inte fanns en nagelfil som jag inte får upp. Åh, kom igen. En liten nagelfil. Hur, ja, vad är oddsen liksom? Väldigt stora tydligen. Lucka nummer 20. Nu ska vi se, nu kommer min hund att hoppa på mig. Hallå? Hur läget? Okej, kolla det här läppglanset. Det är genomskinligt med jättemycket silver.
passion liksom. Oh yes. 20. 21. Ett till lipglas. Vill du ha läppglans, Holly? Va? Kom. Du kan få vara med. Det är ett läppglans. Det är ett babyrosa läppglans. Vill du ha lite? Men då blir det djurtestat ju. Då blir de inte glada om jag testar på djuren hemma i vardagsrummet. Eller hur? Nej. I lucka nummer 22, det är en större lucka. Undrar om vi ska få någonting riktigt lyxigt här nu då. I lucka nummer 22. Åh gud, min handled nu, hörni. Jag kan inte göra ett skit. Jag skulle inte gnälla nu mer. Oh! Nej! Kolla! Det är som såna här små nail gems som man också kan ha i ansiktet, obviously. Med frukter. Åh herregud. I'm shook. Okej, fattar ni hur mycket roligt man kan göra med de här? De ska på mitt ansikte nu. Oj, ramlade inte ner älskling. Du kan, han bara backade. Man bara, mitt ben tar slut någon gång liksom. Nu är det lucka nummer 23. Jag bryter upp lite här nu. Och där i är det ett läppglans. Och där i är det ett litet mörkare, nästan lite lila läppglans. Superkul. Men du älskling, du ramlar liksom av mig. I, var det 23? Då är det dags för lucka nummer 24 nu. Och där i är det ett lipglas. Nej, ett nagellack i en babyrosa färg. Jätteljus och fin och härlig. Wow! Vad är det i den här kalendern då? Mest läppglans, mest nagellack, de där. Alltså gud, jag hade betalat, jag hade betalat 170 för de här för fan. De här ser goals ut, fatta mycket roligt jag kan göra med de här. Men överlag en rolig kalender om man vill ha en billig sådan. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Här är alla mina accessoarer i håret. I like them a lot. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon som sagt. Glöm inte bort att ha en fantastisk dag. Prenumerera innan du går härifrån. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå! Aj, aj, vad ont jag gjorde.